Så, hej och välkomna till den här videon som kommer handla om talbaser. Och talbaser, det ligger numera då i matematik 5, så det här räknas som en matte 5-video. Men det har ju tidigare legat i matematik 1-kursen, tror du eller ej. Men, så är det. Det kommer inte bli en lika mustig video som den senaste som handlade om moduler. Aritmetik, utan det här blir ganska så snabbt och lätt. Det är ingen jättestort område i den här kursen och det är inte så svårt heller. Så det talsystem som vi använder till vardags då, det är ju vårt 10-bassystem. Och vad menar man egentligen med det? Jag har ju egentligen illustrerat tre olika typer av baser här. 10-bas, 7-bas och 2-bas. Bara förstå hur man kan tänka gällande det här när man pratar om olika baser. Så om vi tittar på det här talet då, 23419. Nästan kladda här borta. 23419. Så att så fort ni får ett tal och det är i en viss bas, så är det så att varje siffra här, och det kan till och med bli bokstäver som ni kommer se det hexadecimala talsystemet. Eller talsystem över bas 10 måste vi blanda in bokstäver. Hur som helst. Det ni ska tänka, det första ni gör egentligen, det är att inse att varje position här motsvarar ett värde för en viss potens då med bas av just den basen som talsystemet är. Och i vårt fall då så är det så här att den första entalsiffran här, den har värdet, alltså den här positionen, har värdet 10 upphöjt med 0. Så man börjar alltid med basen upphöjt med 0. Nästa position har värdet 10 upphöjt med 1. Och så ser ni här hur enkelt det är. Och ni ser mönstret direkt. Och ni ser 10 upphöjt med 2. Det är ju 100. Och siffrorna här nere beskriver hur många vi har av just det här värdet på den här positionen. Och där har vi ju våra tusental. Och 10 upphöjt med 3 är 1000. Och där har vi 10 tusental. Och 10 upphöjt med 4 är ju 10 000. Så att siffrorna, oavsett vad det är för bas eller om det nu är bokstäver som motsvarar en siffra som vi kommer se, säger hur många av den här som vi har då. I det här fallet så är det 10 potenser, men det kan ju vara 7 potenser som vi har i fallet med 7 bas eller 2 potenser som i fallet med binära tal. Så om vi tittar här då, hur är det här uppbyggt egentligen? Jo, vi har två stycken, tittar man på siffran, vi har två stycken av värdet på den positionen. Då får man ju göra så som jag har gjort här. Den första är 10 upphöjt med 0, så får man gå hela vägen upp till det talet man är intresserad av. Och i det här fallet så är det ju 10 upphöjt med 4 potensen. Så vi har två 10 upphöjt med 4, sen tar man plus. Vi har tre stycken 10 upphöjt med 3, så går det bara neråt här. Vi har 4 10 upphöjt med 2 och så vidare och så vidare. Kom ihåg att oavsett bas, den sista vi har här, vi kommer ju ha någon bas upphöjt med 0, den sista positionen, eller den första positionen om vi räknar från höger. Den har ju alltid värdet 1, eftersom upphöjt med 0 blir 1. Det kan vara bra att känna till. Och normalt sett, om det bara står ett tal i en text, så utgår vi från att det är 10 bas. Men just i det här området så kommer jag vara övertydlig och skriva 10, så man sätter det som ett index här nere. Om det är någon annan bas, så nedsänkt 7, nedsänkt 2, index här nere, för att teckna vad det är för talsystem. Så om vi ska skriva det här talet då i vår 10-bas, så får vi ju helt enkelt, jag kan göra det här ute, 234, det första ni gör. Okej, det är bas 7, så alla de här positionerna har följande värden. 7 upphöjt med 0, ni börjar alltid med 0. 7 upphöjt med 1. 7 upphöjt med 2. Och siffrorna här nere säger hur många av de här värdena vi har. Hur många av de här potenserna som vi har då för varje position. Så talet 234 i bas 7. Så ser vi att vi har två stycken 7 upphöjt med 2. Sen tar vi plus. Vi har tre stycken 7 upphöjt med 1. Och vi har fyra stycken 7 upphöjt med 0. Vad får vi då? Vi kollar snabbt vad det blir. Jag har inte räknat det ute. Men 2 gånger 7 upphöjt med 2. Plus 3 gånger 7 är 21, plus 4 gånger 1 då är 4. Så det är ju 123 helt enkelt. 123 i vårt 10-bas.
Det binära är ju lite unikt, dels för att de flesta känner till användningsområdet eller på något sätt har någon hum om att det har med datorer att göra. De kan ju bara skriva som 1 och 0. Jag återkommer snart till varför vi bara kan ha 1 och 0 och sådär. Men här är det ju att antingen har vi en tvåpotens eller så har vi inte den. I andra fall så kan vi ha en multipel då. Vi kan ha två stycken 7 upphöjt med 2 eller 3 7 upphöjt med 2 och så vidare. Men just i det binära så antingen så har vi en tvåpotens eller så har vi inte den. Här har jag inte skrivit ut vad det blir heller. Jag orkar inte det, men ni kan räkna ut det själva. Men det är så man skulle räknat ut det om man skulle lista ut vad det här är för tal i vårt 10-bassystem. Så som jag skrivit lite grann här nere då. Så dels så noterar vi basen som en index. Och någonting som ni kanske noterar, eller om inte ni har noterat det så, eller vet om det, så säger jag det nu. Om vi har ett bas 10-system, det vill säga det som vi är vana vid, så kan vi ha ett visst antal av de här 10, om vi bara tar tala 3, 9, 7, 1, 0. Så att det här är vårt 10-bassystem. Då är det så att vi kan ju ha 10 olika antal, kan vi säga, av respektive 10-bas. Och så säger ni, va, kan vi inte ha, är det verkligen det? 0 till 9 kan vi ha, vet ni. Blir det 10? Ja, för 0 till 9, det är ju lika med 10 stycken värden som är lika med basen då. Så har vi bas 7, jag har skrivit det här nu, jag vill inte läsa för mycket innantill, men har vi bas 7 så kan vi ha då, om man tänker sig på varje position, hur många 7 upphöjt med någonting kan vi ha på varje position? Ja, vi kan ha 7 värden och de värdena, eller symbolerna om vi vill betrakta det som det, kan vara 0 till 6. Det blir ju 7 stycken värden, eller hur? Då får ni räkna på fingrarna och börja på 0, men det blir 7 stycken. Så det är någonting som är bra att komma ihåg. Så att i ett bas 7-system så kan aldrig talet 7 eller uppåt finnas med, utan bara 6 och neråt när man skriver sådana tal. Och sen är det så att vi får ju ett litet problem. Jag har skrivit det här i text också. Ni kan pausa och läsa om ni tycker det känns bättre. Men problemet med när vi går över 10 bas är att vi skulle ha bas 11 då. Vilket innebär att vi kan ha följande antal av varje 11 potens. Det blir 0 till 10. Här har vi 11 stycken symboler. Men ett problem är just 10 här. För att om jag skriver ett tal så här i bas 11 och säger att vi skulle ha 7010. Så är det så att om det här skulle vara i bas 11. Så om man skulle få använda siffran 10 så tar ju den upp två positioner. Och då vet vi inte, jaha, vad, är den här 10, är det liksom en position? Eller är det bara en etta på en position och nolla på en position? Så vi får ett problem där. Vi kan inte ha symboler som tar upp två platser. Utan när vi går över bas 10 så får vi byta ut att 10 istället är bokstaven A. 11 i bokstaven B och så vidare. Så att det här stämmer inte riktigt. Så för bas 11, ursäkta om det blir kladdigt, så våra 11 symboler är ju då 0 till 9. Och sen så har vi då förtalet 10, jag kan skriva det i parentes här, så har vi bokstaven A. Och det mest kända, som jag också kommer prata om lite grann, det är det hexadecimala talsystemet. Vilket är bas 16, vilket innebär att vi kan ha 16 symboler. De symbolerna är då 0 till 9. Och sen så blir det då A 10, B 11 och så vidare. Upp till vi kommer till 15, då får vi 16 symboler totalt. Så att då är det A upp till F där. Så då är det ju 10 till 15 de motsvarar i antal. Så vi ska kika lite grann på detta. Någonting mer man kan också säga är att ju mindre bas systemet är i, desto längre blir talen. Och ju högre bas vi har, desto mer kompakt kan vi skriva talen.
Så när vi pratar om binära talsystemet då så blir det ju väldigt, väldigt långa tal för att beskriva inte så stora tal då i vårt 10-bassystem. Jag har skrivit lite grann här. Anledningen att datorer använder sig av binära talsystemet, det är ju att, om vi går upp och tittar här igen hur de talen ser ut. Jo, antingen så är det ju en etta eller en nolla här i antal av varje position då. Och det är väldigt smidigt för att ska vi skapa en struktur som kan räkna i en dator. Ni kanske vet vad det är för del i datorn som räknar. Det är ju processorn. Och processorn är ju uppbyggd av extremt många transistorer. Och en transistor, det är ju någonting som antingen kan leda ström eller inte leda ström. Och det här med att det leder ström eller inte leder ström kan då tolkas som en etta eller nolla. Och då kan man bygga upp logiska kretsar helt enkelt som kan utföra helt vanliga beräkningar, och det är det en processor gör väldigt, väldigt snabbt. Sen är det så att programmerare och sådär använder sig också av hexadecimala talsystem. En processor i sig kan inte använda hexadecimala tal, för den kan bara hantera liksom ett och nollor. Men det går att snabbt uttrycka binära tal i hexadecimal form och vice versa. Så det finns en smidig koppling. Så ibland om ni stöter på kanske i, jag vet inte om ni håller på att programmera eller om ni kollar på olika färgkoder och så vidare, så finns det hexadecimala tal med där. Det kan ju stå så här, det kan ju vara AF och så vidare, eller A0 eller F0. Det här är ju hexadecimala tal och vi kommer till hur man räknar ut vad detta är i vårt 10-bassystem. Lite snabbt då varför vi har just 10 bas. Jag menar, ni tycker att det är konstigt om vi använder något annat, men anledningen till det är ju att alla är uppväxta med 10 bas. Skulle vi varit uppväxta med en annan bas hade ni tyckt att 10 bas var jättekonstigt. Och grejen är att historiskt sett så har det inte alltid varit 10 bas. Danskarna använder fortfarande upp till 100 ett 20-bassystem. Vilket är lite unikt, men sen så har vi haft Babylonien, de använde ett 60-bassystem. Mayafolket använde en kombination av 20 och 5-bas. Så att det har inte alltid varit sådär. Men anledningen att det 10-bas känns smidigt är förmodligen för att vi har 10 fingrar. Och ja, det har varit lätt att räkna med fingrarna helt enkelt. Så att det har växt fram som ett smidigt system. Jag vill bara säga nu om ni är intresserade av hur ni ska räkna på danska upp till 100. Jag tror det är upp till 100 de jobbar med det här, men sen skiter de i det så att de mixar och ger lite. Men ni kanske har hört talas om halv treds och halv fems och sånt där. Hur ska man tolka det? Jag har skrivit ett exempel här. Om ni hör halv tres, eller treds hur man nu uttalar det, på danska. Då ska ni tänka klockan egentligen halv tre. Ja, men då är det ju. Klockan är ju två och så har det gått en halvtimme till. Så tänk två och en halv när ni hör halv tre. Halv tre då. Och då ska man ju tänka att ja, det här är så många tjugor som de har. Så halv tre, det är helt enkelt 50 på danska. Så det är lite kul. Och sen så jobbar de som tyskan och säger så här tre, halv fem, tre. De kan säga, gud jag kan inte danska, men de kan ju säga fems, halv tre säger de. Då säger de ju entalet först och sen då tiotalet, så det hade varit 55. Ni som har läst tyska känner igen det. Säger ju fünf und dreißig och sådär, så 35. Hur som helst, språket är min starka sida så jag ska hålla mig ifrån det. Här är bara lite rolig kuriosa om symboler som våra förfäder har använt. Jag älskar, och de är inte så dumma heller, egyptierna, de tog ju, vad heter det, sånt som förknippades ungefär med det i vardagen de stötte på, och så satte de den symbolen som någonting som ungefär motsvarar de mängderna. Så 1 till 9, det var bara streck. 10 och 100, det kan jag inte uttala mig om. Men 1000 här då, det var lotusblomman. Och det fanns väl väldigt många fält med lotusblommor, antar jag där. Och 1000 var väl en rimlig mängd då. Så då satte de det som det. 10 000 ser ut som ett finger. 100 000, de hade tydligen ännu mer grodor runt Nilen-deltat kanske. Så 100 000 var en lämplig
symbolgrodan. Och sen så har vi ju den bästa då, 1 miljon. Bara att de hade en symbol för 1 miljon tycker jag är fascinerande. Man undrar vad behövde man det till egentligen? Kanske 1 miljon stenar i pyramiden, vad vet jag. Nej, det är det nog inte. Hur som helst, det var en gubbe som bad upp till Gud, för det var liksom halleluja, vilket stort tal. Så ja, lite humor där. Här har ni ju babylonierna. De hade, ja, jag vet inte vad vi ska kalla de här symbolerna för, men ni ser. Och de jobbade också i 60 bas. Romarriket, ni vet, de hade sina bokstäver. Känner ni säkert igen, brukar komma upp på, om man löser korsord, det gör ni säkert inte i er ålder, men ni kanske kommer göra det en vacker dag. Brukar finnas lite sådana frågor där. Och sen så har vi ju då Maya-folket som hade en symbol för nollan, som jag också kan säga kom ganska sent i matematikens historia. En symbol för nollan, och man kan väl kanske säga att det kändes kanske onödigt innan man började göra lite mer avancerade beräkningar och ha någon symbol för ingenting. Men det hade Maya-folket. Så, hur jobbar vi med olika talbaser då? Och gå från en viss talbas till vårt talsystem, det är väldigt enkelt. Däremot att gå från vårt tiobassystem till en valfri bas är lite jobbigare. Så jag ska visa lite exempel på båda hållen här nu då. Så, skriv 120 med bas 3 i vårt bas 10-system. Och jag har ju redan visat detta egentligen, men jag gör det här igen. Det är lättare att göra det vid sidan om. Så om vi vet att det här är i bas 3, så kan vi, det absolut första ni gör, det är att kladda så här. Okej, okay. Det är bas 3, och då vet vi att den första värdet på den här positionen är 3 upphöjt med 0. Nästa är 3 upphöjt med 1, nästa är 3 upphöjt med 2. Och 3 upphöjt med 2 är 9, vilket säger oss att okej, okay, vi har en styck 9. Vi har två stycken 3 upphöjt med 1 i 3. Och vi har 0 stycken 3 upphöjt med 0 som är 1, kan vi skriva. Och sen är det bara att räkna ut det här. 9 plus 6 är 15. Så det är väldigt enkelt. Jag har ett hexadecimalt tal här också. Även om jag skrivit det här så gillar jag att göra det för hand. Bara för att jag kan. Så då gör vi det. 1F9A. Om det här är det hexadecimala. Så man kan skriva så här. Förlåt. Där är bas 3 är lika med 15 i vårt tiobas. Så. Då ska vi se. Det första ni gör. Jag får skriva här nere för jag fick inte plats. Så vi har då, om vi börjar från början här då, för den här är ju 16, eftersom hexadecimala är bas 16, så då är ju den värd 16 upphöjt med 0. Vi har A stycken av den. Och vad betyder A nu? Jo, A, det var ju talet 10. Så vi har 10, 16 upphöjt med 0. Här blir det väldigt kluddigt. Sen har vi nästa, det är ju positionen i värd 16 upphöjt med 1, det vill säga 16. Vi har 9 av den. Och sen har vi den här som är värd 16 upphöjt med 2. Och vi har F stycken av den, och F så har vi var 15. Och så har vi en 16 upphöjt med 3 är den värd, och vi har en av den. Och sen så plussar vi alla de här. Och det har jag gjort här, ser ni. Och kommer fram till 8090 i vårt vanliga tiobassystem. Jag ska visa lite grann i GeoGebra också att vi har sätt vi kan räkna på baser där med. Vi har två syntax som man ska komma ihåg. Till bas, från bas. Så låt oss kika på det. Vi tar upp det här. Om vi börjar med till bas, ser ni att det kommer upp här då, syntaxen. Och då vill du ha in ett tal, och då ska ni veta att det talet är i vårt tiobassystem. Så låt oss ta något 8060, förlåt. Och vi vill skriva det i det hexadecimala. Då ska man ju inte skriva hex här, utan man ska skriva vilken bas. Det är ju bas 16. Så. Och så trycker man enter, och så får ni se att, ja, nu försvann originaltalet där.
hade jag 8060. Så 8060 är i det hexadecimala 1F7C. Sen har vi från bas. Och då kan vi väl ta då och skriva in. Nu är det så att här så är det viktigt att den vad ni går ifrån måste vara inom de här situationstecknen. Vi skriver 1F7C så går vi baklänges den här gången. Och vill uttrycka det, nu kan ni välja vilken bas som helst, men om jag vill ha det i vår 10-bas skriver vi så. Det gjorde vi, jag ser jag blev lite fel bort med den. Det ska vara så komma. Nu är det, går det helt bananas här. Det första talet ska vi in i situationstecken, sen komma, sen ska basen komma. 10. Och då ser ni att nu gick vi tvärtom. Så vi gick, vänta nu här, nu är det något som inte stämmer. Skrev jag fel ändå? Från bas. Tal. Jag gjorde ju det här innan och övade, men känns som att jag gör samma sak igen. 1F7C. Gud alltså, nu får jag panik på det. Komma 10. Någonting är det som inte stämmer. Eller så måste jag kanske skriva att det är 16 bas. Vi gör ett sista försök. Och så gör den automatiskt om det till 10 bas, så är det kanske 1F7C, sista försöket innan jag ger upp, komma, om vi skriver, man kanske måste spesa att detta är 16 bas och nu blir det ju Kaiko igen. Vad är det som händer? Komma 16 bas, där har vi det, så ska vi göra, okej. Så den här är också automatiskt om till 10 bas. Så ni skriver ett tal först och sen skriver ni vilken bas det talet är. Ja, det är klart nu, det känns ju logiskt att man måste definiera vad det är för bas. Och så gör du automatiskt om det till 10 bas. Okej. Sorry för det där krånglet, men nu ska vi gå vidare. Men nu ska jag visa då. Det är lätt att gå från en viss bas till 10 bas. Det har jag visat här borta. Men hur gör vi när vi går åt andra hållet? Då är det en lite större process. Så jag börjar med det här då. Skriv 558 i vårt, det är ett vanligt 558 i vår 10 bas till det binära talsystemet. Så det man ska göra här. Följande algoritmen. Nu vet vi att just bas 2 innebär att antingen så har vi en tvåpotens eller så har vi inte den. Vi kan inte ha en multipel av den som vi kan exempelvis. Om ni tittar på det hexadecimala så kan vi ha upp till 15 stycken av en viss 16-potens. Men vad det gäller det binära så är det ganska enkelt för då behöver man inte tänka på det. Så jag har två fall. Vi tar först binärt. Och sen så tar jag ett annat metallbas 4 så ska ni få se skillnaden. Men vi börjar med det binära här nu då. Så vi ska omvandla 558 i vårt talsystem till det binära. Då ska ni leta upp den största potensen med bas 2 då. Som får plats i 558 men det får inte överstiga det. Sen subtraherar man det från 558 och får ett nytt tal. Och sen så upprepar ni processen. Så. 2 upphöjt till 9, det är så nära 558 jag kan komma. Det blir 512. Och sen så tar jag mitt tal jag hade från början och drar bort 512 för att se hur mycket jag har kvar. Så jag vill ju skriva talet 558 som en addition av 2 potenser helt enkelt. Så att nu har vi liksom förbrukat upp 512 här och då har vi 46 kvar.
Letar vi upp den tvåpotensen som kommer närmast 46 men inte överstiger den. Det är 2 upphöjt med 5, det är 32. Och så subtraherar vi 32 från 46. Då är vi uppe i 14. Så att adderar vi de här två nu då så har vi 14 kvar som vi måste uttrycka i en tvåpotens. Då gör vi likadant igen. 2 upphöjt med 3, 8. 2 upphöjt med 4 hade inte gått, det blir 16 så det blir för mycket. Subtrahera 8 från 14. Och då får vi 6. Vi upprepar processen. 2 upphöjt med 4 är så nära 6 jag kan komma utan att överstiga det. Subtrahera 4 från 6. Då har vi 2 kvar. Och sen så ska vi får vi då 2 upphöjt med 1 som blir 2. Och så drar vi bort 2 från 2. Då har vi 0 kvar. När man kommer ner till 0 då är man färdig. Men hur gör man sen då? Jo, så gör man så här. Just vad det gäller binärt så är det ju enkelt, för att antingen så har vi de här två potenserna eller så har vi inte dem. Och jag har highlightat här vilka två potenser vi har som bygger upp 558. Så då börjar man från vänster och så tänker man i huvudet här nu, okej, för det är antingen 1 eller 0. Antingen har vi dem eller så har vi inte dem. Så nu tänker man, nu är vi på 2 upphöjt med 9 här. Vi har en 2 upphöjt med 9. Vi har ingen 2 upphöjt med 8. Vi har ingen 2 upphöjt med 7. Vi har ingen 2 upphöjt med 6. Sen har vi en 2 upphöjt med 5. Vi har ingen 2 upphöjt med 4. Vi har en 2 upphöjt med 3. Vi har en 2 upphöjt med 2. Vi har en 2 upphöjt med 1. Sen får ni inte glömma, den sista positionen har ju värde 2 upphöjt med 0. Vi har ingen sån i bas 2. Så ni ser, 558 bas 10 är lika med det här i bas 2. Så det ger ju väldigt långa tal när man går till en mindre bas. Nu då, lite värre. Men jag hoppas att jag har gjort det här pedagogiskt. Nu ska vi skriva då 3363 i vår vanliga 10-bas. Vi ska skriva det i talbas 4. Och nu är det så att vi ska i princip göra likadant. Vi ska leta upp en potens med basen 3. Bas 4 jobbar vi med. En potens med basen 4 upphöjt med någonting då som kommer så nära 3363 som möjligt. Men sen är vi inte klara där. För sen ska vi kolla, kan dessutom en multipel av den få plats i 3363 utan att överstiga det? Och i så fall ska vi checka det också då. Så, 4 upphöjt med 5. 4 upphöjt med 6 hade blivit för stort. Det passerar 3363. Men 4 upphöjt med 5 går bra. Men sen är det så att vi kan ha flera 1024 som får plats i 3363, nämligen 3 stycken. Så då tar vi 3 gånger 1024 och får 3072. Nu tar vi och subtraherar det här talet ifrån vårt ursprungliga tal. Så där är algoritmen samma som innan. Och nu ska vi göra om processen med 291. Då är det 4 upphöjt med 4 som kommer närmst och vi kan inte ha en multipel av denna i 291. För gånger 2, då ser ni, då blir det redan för stort. Så då går vi direkt på det steget med subtraktionen. Ta 291, subtraherar vi 256 och får 35 över. Okej, vilken är den högsta potensen med bas 4 som får plats där? Jo, det är 4 upphöjt med 2, 4 upphöjt med 3 har varit för mycket. Kan vi ha en multipel av 16 som får plats i 35? Ja, faktiskt 2 stycken innan det överstiger 35. Så då tar vi gånger 2. Får vi 32. Tar vi 35 minus 32, precis som innan. Och får över 3. Och 4 upphöjt med vad? Det största som får plats i 3 här nu. Ja, 4 upphöjt med 0, det är ju 1. Kan vi ha en multipel av 1 som får plats i 3? Ja, faktiskt 3 stycken sådana. Vilket är 3. Och sen så hade vi 3 och vi drar bort 3. Och då kommer vi ner till 0. Så, vad gör vi nu? Jo, lite som innan då, men istället för att det var väldigt lätt när jag visade att ja, antingen så har vi den där tvåpotensen eller inte vad det gäller det binära. Nu så kan vi ju sakna den, då blir det 0, den här fyra potensen. Eller så har vi den, men vi kan också ha ett visst antal av den. Så titta nu. 4 upphöjt med 5. Vi har 3 stycken sådana. Vi har 3 4 upphöjt med 5. Och sen så går vi ner ett steg. Nu vet vi att vi är uppe på 4 upphöjt med 4 positionen här. Hur många hade vi av den? Jo, vi hade bara en av den. Ingen multipel. Ja, det gick bara en gång. Sen har vi 4 upphöjt med 3. Ni ser, vi hade ingen 4 upphöjt med 3 här som fick plats. Så då får vi skriva 0. Sen är vi nere på 4 upphöjt med 2. Då ser ni, vi hade 2 stycken. 4 upphöjt med 2 fick plats där i det resterande.
differensen här. Så två stycken 4 upphöjt med 2. Och sen kommer vi till 4 upphöjt med 1. Vi har ingen 4 upphöjt med 1. Och avslutningsvis så har vi 4 upphöjt med 0. Och där hade vi 3 stycken sådana. Och nu är vi färdiga och nu har vi skrivit det i vårt 4-bas. Så gör man. Så efteråt så vill man så kan man ju bara dubbelchecka här. Varje position här har ju följande värden. Och så kan man ju checka med sin beräkning som man har gjort här att det stämmer. Och hur många antal då som fick plats här, det är det jag highlightat i grönt. Och potensen, fyrpotensen har jag highlightat i rött. Så att det är inte jättesvårt. Följ den här algoritmen så kommer ni känna er ganska bekväma rätt så snabbt. Avslutningsvis, så här är en liten och snabb lektion, så vill jag bara prata om att addition med två binära tal är väldigt enkelt. Men jag ska motivera varför. Jag har tagit ett exempel här. Jag kan skriva lite tydligare. Säg att vi ska addera de här två. Så detta är bas 2 så att vi är medvetna om det. Så det är inte 10 110 i vårt vanliga. 1 1 0 0. Och finns det lite regler att komma ihåg som jag skrivit här. Att 1 plus 0 eller 0 plus 1 blir 1. Och 0 plus 0 blir 0 och 1 plus 1 blir 10. Och det är konstiga egentligen varför, eller konstiga, jag ska ju snart förklara det, varför 1 plus 1 blir 10. Men 0 plus 0 ska bli 0. 1 plus 0 blir 1. Svaret kommer ju också vara i bas 2 här nu, det är viktigt att tillägga. 1 plus 1 sa vi då blev 10. 1 plus 1 blir 10. 1 plus 1 blir 10. Ner med ettan där. Och då är frågan vad var det som hände här egentligen? Jo, tänk efter här nu. Om vi bara tar vi tar något binärt tal. Så ska vi addera de här. Om vi funderar på vad som händer här. De här två ettorna är ju två upphöjt. Vi har alltså en två upphöjt med noll och vi har en till två upphöjt med noll. Vilket innebär att de två plus varandra. Det är ju de här två plus varandra. Ja, vad är det? Jo, det är ju två stycken två upphöjt med noll. Men två stycken två upphöjt med noll. Här kan du tänka på tensorslagarna och då adderar vi bara exponenterna. Och får då två upphöjt med ett. Då ser vi att adderar man två stycken med samma exponent i binära tal. Så får vi ett tal som har en tvåbas i det här fallet då som har en exponent över. Och de två är ju inte längre kvar då i den vad ska man säga, positionen och var vi innan. Det är därför det blir 10 här nu. Så att lägger vi ihop två stycken med samma exponent här, binära tal. Så vet vi att det blir en med en exponent större och vi vet ju att det går från 2 upphöjt till 0, 2 upphöjt med 1, 2 upphöjt med 2 och så vidare. Jag har försökt skriva det lite mer generellt här men jag tycker att det makes sense. Så likadant säger att vi skulle ha 1 1 1 1 1 0 0. Den här positionen vet ni är då det är 2 upphöjt med 0, 2 upphöjt med 1, 2 upphöjt med 2. Så då ska vi alltså addera 2 upphöjt med 2 plus 2 upphöjt med 2. Det är de två ettorna. Vilket är samma sak som två stycken 2 upphöjt med 2. Potenslag ger att det här blir 2 upphöjt med 3. Och det är exakt den positionen vi har här. Så de två tillsammans, det är därför man sätter en etta här uppe och en nolla här. De två blir en 2 upphöjt med 3. Det är inget konstigt än så. Så det var bara det knepet jag ville visa om snabb addition med binära tal. Så där har ni olika talbaser. Jag har faktiskt inte besvärat mig att göra massa krystade problem mer än så, att ni förstår grunden. Det är inget jättestort avsnitt i just matte 5, utan man ska mest känna till att det finns olika baser, talbaser. Vi är vana vid 10, men på grund av olika anledningar så finns det ibland då exempelvis inom
datorer så är det smidigt att jobba binärt eller hexadecimalt. Det var det hörni. Ha en fortsatt trevlig dag så syns vi i nästa video. Och gillar ni det jag gör, likea gärna, skriv en kommentar. Prenumerera så missar ni inte nästa film. Vi ses då. Ha det fint. Hej då.